tycker jag känner igen honom. Stig-Helmer Olsson. Ah, det är ju du. Tuff, tuff. Biffen. Visst hade vi latcho på den tiden, tuff, tuff. Stig-Helmer! Du är inte svensk, va? Nej. Hur trivs du här då? Jo, bortsett från alla svenskar så... Här inne har jag jobbat. Och där borta, där träffar jag min första tjej. Annika. Annika Jönsson. Jo, jag tror hon flyttade till Kina. Here's looking at you, kid. Strömberg, har du sett mina läsglasögon?